Sagan om Rödluvan och Bert-Åke Varg. Det var en gång en skog som var full av träd. I skogen brukade det trippa omkring en söt liten flicka som alla tyckte om. Hon var god och rar. Den älskvärda En helt annan dag i skogen var lilla Rödluvan på väg till mormor med en kylväska full av sockerkaka och extra söt hallonsaft. Men då plötsligt tog den vackra musiken slut. Och Rödluvan kände att någon fluktade på henne. Det var Bert-Åke Varg, en pojke som nyligen flyttat till de nybyggda radhusen inte långt därifrån. Innerst inne var Bert-Åke en snäll och fin pojke, men ytterst ute var han dum i huvudet. Aj! Men Bert-Åke var inte bara knäpp i skallen, han var en godisgris också. Och när chokladbiten tagit slut fick han syn på Rödluvans inbjudande kylväska. Bert-Åke älgade fram och tog till all sin list. Jag såg vem det var! Han sprang däråt! Vad har du där i? Sockerkaka och extra söt hallonsaft till min gamla sjuka blinda mormor. Bert-Åke använde små partiklar av sin hjärna och tänkte att blinda mormor säkert hade ett helt skafferi fullt med ännu mera godsaker. Jaså? Var bor hon då? Hon bor i stugan i gläntan där borta. Oj, vilka fina blommor det var här. Tror du inte att hon skulle gilla att få en bukett av dem? Nej, hon är allergisk mot pollen. Men det är tanken som räknas. Det tänkte jag inte på. Stå du och tänk på det här ett tag. Okej. Hej! Bert-Åke älgade okontrollerat iväg mot mormors skafferi medans Rödluvan stod kvar och tänkte på att det är tanken som räknas. Vem är det? Det är bara jag. Nej. Det är bara jag, din lilla flicka med den röda luvan. Jag ska äta upp alla dina sötsaker. Men jag ska ha med mig en massa sötsaker till dig. Ja, men det låter gott. Kom in du. Som många andra gamla människor hade även mormor problem med sur mage. Och luften inne i stugan var den värsta Bert-Åke någonsin känt. Jag tror visst att mormor är lite dålig i magen. Du skulle inte kunna vädra lite, för annars så drar jag hem. Jo, men visst, lille vän. Det är klart att jag... Mormor rapade fram till fönstret. Men se, det skulle hon inte gjort. Som tur var hade mormor ställt sin soptunna precis nedanför fönstret. Och sopgubbarna hade inte varit där på över 3 månader, så hon landade mjukt. Snask, snask, nu blir det snask! Inne i stugan blev det nu full fart på godisgrisen Bert-Åke Varg. Han sprang fram till skafferiet och började rota efter allt sött han kunde komma över. Bland annat ett helt paket socker. Nej, inte socker! Socker! Men då plötsligt...